Gammal KONE-hiss. 63-årsmodell. Ska moderniseras nästa år. 2012, februari. Utsikt. En gammal finsk kone. Föråldrat golv, som alla brukar säga där. Lite annorlunda än svenska hissar faktiskt. Lite precis som en svensk kona. Men den är intressant. Jag drar ut deras tändskaktsbelysningen. Det står på finska och svenska. Barn under 12 år får icke allena använda hissen. Hemvalle, så. That's it.